En intensiv period är över på något sätt. Vi har en massa bakgrundsljud här. Jakob, var är du någonstans? Jag sitter på en flygplats. Så där. Så kan man ju också göra. Medan vi andra har suttit här och examinerat. Ja, precis. Det har varit en intensiv, intensiv vecka med examinationer hela tiden. Och vad säger ni? Det har väl ändå gått bra, tycker jag. Examination 3 speciellt har väl gått riktigt bra, eller vad tycker ni? Tycker jag absolut. Jag är imponerad av många lösningar man har sett. Tycker det har flyttat på riktigt bra. Och det har ju varit en hel del omexamination också, vilket gjort att det har blivit en tuff vecka för oss, men och säkert en tuff vecka för många av er studenter också, för det är många som har varit uppe sena nätter för att få allting att funka här, om jag inte är helt fel ute. Och vi tänkte väl bara snacka ner den här kursen nu, för nu är faktiskt kursen slut, eller hur? Ja, det är ju bara allt efterarbete och alla omexaminationer och sådär, men annars är den ju slut, mycket ja, riktigt. Precis, och nya kurser börjar på måndag. Ja. Och det har väl i stort sett, om vi tittar i kursen, jag tror att, och jag har pratat med en hel del av er studenter också, många säger ju att man har gillat det här upplägget med examinationer ändå, alltså att man har blivit tvingad att på något sätt arbeta kursen igenom, man har inte kunnat slappa för mycket i början. Nu försvann Jakob och John blev knasig. Men jag är ju här. Ja. Jakob, ska vi säga, sitter på Kastrup, tror jag. Och, han struntar i det nu, han är på semester nu. Han är på semester, så nu heter du... Nu ska vi se här. Jag Jakob nu? Nu heter du Jakob här lite. Jag kommer att göra som så. Jag kan försöka fixa det här live, ska ni se. Det är bra tv det här. Hur i tusan ska jag göra detta då? Men varför är... Där är ju du. Jag är ju här. Nej, jag förstår ingenting nu. Jag tror de har lärt sig vem som är vem nu annars. Jag tror också det. Ja, men om jag flyttar Jakob då. Ja, titta. Hopp, där åkte du upp och så gömmer jag John. Ja, det är ju kanske det bästa. Hej då! Ser vi halva dig ungefär. Det blir bra. Och så kan jag lägga på en sån lapp där nere. Och så kan vi göra sådär. Ja, här får ni se. Det här verktyget är ju inte jättesmidigast i världen. Men det funkar. Vi ser det i alla fall. Okej. Jo, ja, men det har rullat på. Som vanligt när man kör en kurs för första gången. Så visst finns det lite förbättringspotential på vissa håll. Många som har tyckt att instruktionerna till den här examination 2 bland annat har varit lite knepiga, och att den uppgiften har varit lite knepig i sig. Och det är väl något man får se över. Men Mats, hur gör man då om man har massa synpunkter? Ja, då ska man ju se till att svara på kursvärderingen som publiceras väl på måndag, tror jag, va? Den bör komma ut. Jag har satt datum på måndag i alla fall. Ja, precis. Och då kan man ju svara på den, och det är ju helt anonymt. Och det är väl, jag kommer inte ihåg hur många frågor det är nu, men som man kan svara på. Men så finns det även fritextinmakningsmöjligheter. Och där kan man ju passa på då liksom att uttrycka saker och ting man är nöjd med och saker och ting som man är mindre nöjd med. Och så kommer vi väl att sammanställa det där och lägga ut sammanställningen på kursens webbplats. Precis. Och så gör det. Den kommer på måndag. Håll koll på er mail, för det är där den brukar dyka in. Jag vet inte, Johan, har du lagt till någonting om angående peer instruction och ja, sådana här det saker? Finns, du gjorde det. Det finns lite frågor kring det också. Ja, alltså, vi är ju väldigt intresserade av hur ni har uppfattat olika moment i kursen. Vilka ska vi förändra? Vilka ska vi behålla oförändrade och så vidare? Så att vi ger oss på och förbättrar och förändrar rätt saker. Precis. Man kan ju säga att det är ju inte bara för de som ska läsa kurser nästa gång. Det är väl som så att vi fyra kommer att ha fler kurser framöver. Ganska många, tror jag, med det här gänget. Så att, jag menar... Ja, det är ju ett koncept vi har testat här. Och, eller testat och testat, ska inte säga så. Det låter som vi alla har provat de här grejerna. Men så är det ju inte, utan vi har ju provat de här grejerna enskilt för sig i olika kurser. Nu har vi bakat ihop allting i en och samma kurs i princip. Men vi kommer ju väl att fortsätta att köra efter det här konceptet i kommande kurser. Så hojtar ni inte nu, så kommer det bli utsatta för ungefär samma koncept för kurserna framöver. Och givetvis är det som så, vissa tycker inte om det här med muntlig examination, man skulle hellre vilja göra det skriftligt, men jag måste säga som jag har svårt att hitta en examinationsform som på ett mer rättvist sätt ändå testar det som kursen testar kursens mål.
Jag håller med dig fullständigt, alltså, och framförallt om vi nu har även att vi ska kunna bedriva examinationerna med distansstudenter på ett vettigt sätt, alltså, så då är det bara det här alternativet som jag ser på det. För alternativet i den här typen av kurs, det skulle vara i så fall en skriftlig examination där man sitter i en sal eller hos en svensk myndighet och genomför en skriftlig examination. Jag menar, och skriva en rapport på hur man skriver ett datorprogram eller en uppsats runt omkring den, nej, det tror jag inte på. Nej. Utan muntlig examination, det får det nog vara. Mm. Samtidigt tycker jag också att det är ett plus att det är kul att prata med studenterna, alltså till skillnad från den skriftliga, att vi liksom får träffa speciellt distanserna då, som man kanske inte stöter på här allt, utan alla man har nästan, nu har vi ju gått runt i examinationen och försökt, så vi tar olika varje gång, vilket har gjort att man nästan alla studenter har man i alla fall pratat med en liten stund och fått ett ansikte på, vilket jag tycker också är en positiv grej. Nu återstår ju för oss att rapportera in lite poäng och sådär. Målet är väl att de som har examinerats denna vecka, så kommer poängen att börja dyka in under nästa vecka, va? Ja, jag tänker att jag ska försöka sammanställa allt det här och rapportera in det i början av nästa vecka. Sen ni då som har kanske fått komplettering eller blivit underkända, kommer jag att rapportera in såklart poängen vid ett senare tillfälle då, när man väl har blivit godkänd på sin komplettering eller blivit godkänd i samband med någon omexamination. För jag menar, det kommer ju såklart att bli omexaminationer även efter kursens slut, och det kommer väl att ligga i om 14 dagar ungefär, eller ganska precis till och med i slutet av andra kursveckan i kommande läsperiod, så kommer vi ha nya examinationstillfällen. Så då gäller det att hålla utkik på kursens webbplats så att man kan anmäla sig. Och då ska jag göra det klart och tydligt också, för att det är många som undrar över det här med hur det ser ut att få läsa nästa kurs. Och med nästa kurs, då menar jag vår nästa kurs. Och vår nästa kurs är ett DV022 klientbaserad webbprogrammering som följer. Det kommer ju både ni som har läst UDM och VP att läsa nästa läsperiod. Och i den kursplanen så står det att man ska ha genomfört den här kursen, ett DV021. Det är givetvis inte som så att vi kommer att vara benhårda på det, utan vi försöker göra en bedömning som gör att okej, om man har uppnått vissa mål i den här kursen, så är det rimligt att man kan läsa nästa kurs. Och den bedömningen är så här att har man genomfört examination 1 och är färdig med den, då tycker vi att då kan man i alla fall registrera sig på kursen och påbörja nästa kurs. Men vi vill också att man har genomfört examination 2 för att man ska kunna fortsätta att läsa nästa kurs. Men då har man fram till den här omexaminationen på sig. Så att man blir man godkänd på examination 2 vid omexaminationstillfället om 2 veckor, så är det också, får man fortsätta läsa 022. Så kan man ju börja fundera på om man inte blivit godkänd då, när blir nästa tillfälle? Det har vi inte diskuterat om. Men det kan vi väl prata om nu. Vad jag tycker är väl lämpligt efter jul, eller vad säger ni andra? Jag brukar ju vara benhård på det här, utan det är nästa kurstillfälle. Men det, som sagt, vi kan ju diskutera. Och jag menar, nu har vi ju rätt så stora volymer som inte kanske klarar av kursen i sin helhet. Och därför så tycker jag väl som du, Johan, att vi får ta någon omexamination här under januari. Mm. Och sen så eventuellt får vi kanske ta något ytterligare tillfälle innan midsommar. Ja. Men i alla fall, jag tycker att man kan säga att det kommer att bli ett omexaminationstillfälle inför läsperiod 3 som börjar i mitten på januari. Så att, för där kommer vi väl att ha, där ska man ju vara helt klar med den här kursen till dess, för att få läsa serverbaserad webbprogrammering. Den kommer ju att ta upp väldigt mycket av de här koncepten som är i den här kursen. Ja, det kommer även nästa kurs att göra, men vi är lite snällare eftersom de ligger tätt in på varandra. Läser man UDM så kommer man ju att läsa klientbaserad webbprogrammering och grafiska verktyg. Och Java som startar på måndag. Och läser man webbprogrammering, läser man klientbaserad webbprogrammering och grafiska verktyg. Grafiska verktyg har inga förkunskapskrav, så den kan man läsa oavsett om man är klar med den här eller inte. Och Java-kursen gäller samma sak, att den har inga förkunskapskrav, så att den får ni också fortsätta att läsa. Utan det är bara klientbaserad webbprogrammering som har de här förkunskapskraven. Vi drar igång redan på måndag.
Så det är ingen vila, ingen ro här. Jag hade ju tänkt klä ut mig i helgen och springa ut och tigga till med godis, men jag får nog skicka ut ungarna istället. Jag får nog göra det och så får jag stanna här. John, hänger du med mig eller? Jag hade hängt med om vi skulle ha klätt ut oss. Nej, vi kommer nog ses här i helgen om jag säger så. Ja. Vi har ju lite andra kurser som går igång också, inte bara den här klientbaserade. Ja. Alla tre har vi. Ja, vi har viss... Ja, jag kör den hade du glömt åt den. Ja, jag kör ASP.NET MVC. Ja, och vi kör en kurs som heter Webteknik 2 för webbprogrammerarna som går andra året. Och jag kör också RIA-utveckling med JavaScript som börjar på måndag för treorna. Tre kurser då. Hopp. Nu ska du alltid vara värst. Ja, den kör jag och den har jag god hjälp i. Så att jag ska mest bara sy ihop. Ja, till skillnad mot de andra då, tack. Ja, precis. Ja, okej, men jag har någon som kommer att göra i princip allt jobb i den kursen. Jag har inte så många timmar utlagda på den, så att det ska nog klara sig. Vad är det mer vi har att säga? Det var länge sedan vi körde en sån här vlogg. Vi borde ha jättemycket att säga. Vad har hänt sedan dess? Det borde ju ha hänt jättemycket. Det har flyttats in i 112-an, men det har vi nog gått igenom. Ja, det är väl som så att kursen lider mot sin slut onekligen. Vi har väl 3 eller 2 examinationer kvar här. Mm. Så jag menar, vi bör ta slut också. Mm. Ja, lite så är det nog. Och vi har ju sett ganska roliga exempel. Det skulle vi nästan haft. Vi skulle haft en sån här Hall of Fame här nu, kom vi på. Ja. Med ganska kul... exempel. Vänta, vet ni vad vi gör så här? Vi drar upp. Ska vi dra upp ett exempel eller? Vet ni vilket jag tänker på då? Ja, jag tror det. Ja, men då gör vi det. Då ska vi se. Det kommer. Det är anonymt också. Ja, det kan vi säkert lösa. Det kommer här. Titta, där är den. Här var ju en liten häftig... Det är lite grafiska komponenter inblandade här, men några speciella paket. Jag tror att vi kan väl betrakta den här ungefär som det blir lägsta nivå nästa år. Jo, gör du. Något. För här kan man ju då... Jag kan styra här i någon form av meny, så kan jag köra New Game. Och då trycker man Space, just det. Och då ser vi här, det här är ju någon form av Blackjack-historia, att player har fått... Jag har fått då... S är väl 11 i det här fallet eller? Så jag har fått 17, ja. Och sen så har dealen 2 och jag stannar ju i det här fallet och dealen får 6 och drar ett nytt kort som är kung, då var jag uppe på 16 och ny kung och då borde de förlora och jag vann och nu har jag $100 minsann. Mm. Och så kan man fortsätta här och 2 plus 4 är 6 och då vill jag ett till och 8 och 18 då stannar jag och 11 till dealer hits plus 21 såklart blackjack. Ja. Så kan man fortsätta och sen finns lite high score och annat. Nu stod ingenting high score, men ja, det är ju det är mycket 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 pill med den här och vi har ju sett väldigt många bra lösningar och det här är ju givetvis inget krav, ska man ju säga, att man skulle göra det här, utan och framförallt är så, jag vet inte hur många det vi har examinerat, men det bannar man olika lösningar överallt. Mm. Det är... helt klart. Det har varit över hela kursen tycker jag, både på ettan och tvåan också, så det är jättebra. Ja. Jag tror att de flesta tycker att den där sista examinationsuppgiften har funkat ganska bra, va? Så att det har varit en rolig uppgift att jobba med också. Mm. Om jag har tolkat alla rätt. Och, det är också intressant att se, alltså, många inser ju här nu att det svåra i den är kanske inte den rena programmeringen, utan det svåra i den här handlar ju om att aha, vilka typer ska jag ha? Hur ska de förhålla sig till varandra? Var ska den här logiken ligga? Ska den ligga i dealer eller ska den ligga i player? Eller... Och det är ju egentligen i mångt och mycket det som är det svåra i programmering också, när man kommer upp en bit att analysera. Det är ju det åttonde målet där som handlar just om analys och design. Och såklart implementation eller programmering. Mm. Och då kan det ju vara kul att veta tvåorna, om inte jag har förstått allting fel, sitter just nu och håller på med en examinationsuppgift väl, som också är ett blackjack. Blackjack då, men på ett mer övergripande plan, vad jag tror att det handlar väldigt mycket om analysen och designen av uppgiften i det här fallet, så det där är kanske någonting som går igen. Ja. Men på det hela taget så tycker jag det har varit en rolig kurs och jag tycker vi har testat roliga
koncept som vi kommer att fortsätta med. Det här med vlogg till exempel som vi har här kommer vi säkert att fortsätta med. Vi kommer att fortsätta på Live Coding TV och sända föreläsningar. Vi kommer att GitHub inser vi ju mer och mer att det är ett alldeles utmärkt verktyg för inlämning och sådär. Ni har säkert sett att ni som har fått komplettering har ju ofta fått issues satta på GitHub och så kan ni svara på dem direkt där och så kan vi hålla en diskussion om kompletteringen, vilket gör att man slipper det här med mejlande fram och tillbaka, vilket alltid är besvärligt. Det är bättre att prata om koden på GitHub direkt än att hålla på och ha sidokanaler. Slack har ju, det har vi berömt alla tidigare, har man ju varit väldigt duktig att kommunicera i. Bra att veta där är ju, om ni inte har märkt det tidigare, så det är bara de 10 000 senaste meddelandena totalt sett som sparas, va? Så att allting sorteras ju bort, och det kan ju vara både positivt och negativt såklart. Det kan vara svårt att hitta historiken om man har pratat med någon till exempel, för den försvinner allt eftersom. Men många kanske tycker det är skönt att det där man en gång skrev, det behöver inte vara skrivet i sten, utan det sorteras sakta men säkert ut. Det kan vara också. Det är skönt. Vi försöker ju hålla oss där, men som ni säkert förstår så har vi ganska mycket att göra. Så att vill ni ha svar från just oss, gör sådana här mentions, så svarar vi så fort vi bara kan. Det är lätt att missa något i flödet, för ibland rabblar det på. Det kan ju vara natt, ni har suttit uppe många och tjabblat om någonting, och då hinner vi inte läsa ifatt allting kanske. Ja. Ja, nu är jag jättesugen på att ta fredag. Den där, alltså ni ska veta vad Jakob gjorde idag morse här. Han är alltså på väg till London och ska titta på fotboll, alltså sån här handägg, alltså amerikanska varianten av fotboll. Som man spelar med händerna. Ja, precis. Mm. Det är tydligen någon match där imorgon. Då skickar han alltså, när han sitter på tåget så skickar han en fin bild på en flaska champagne. Så hade de det idag morse, medan alla vi andra stackare, inklusive jag, skulle behöva sitta med examinationer idag. Det är för hemskt. Men med detta tycker jag att vi kan säga tack för den här kursomgången. Och på återseende, va? Eller? På måndag. Ja. På måndag. Det går snabbt. Ja. Gott. Tack och hej. Tack och hej.